calling me now, motherfucker, you ain't got shit to say to me. You ain't got shit to say to me, huh? You don't know where the fuck I've been through, man. You don't understand me, man. Shit. Bitch! Got the camera, I just wanna see ya. Why the fuck you always keeping me away from Aaliyah? But you want me to stop it now, don't ya? You want me to fly away and it's always coastal, man. Cause we know how the game work. We know how people work and operate. We know why the fuck they wanna be so simple now and alleviate. Cause I don't get a frown from that shit. I never really did. Just wanna understand your life in this goddamn new crib. Let me just stop myself, man. Let me just go and lie low. Let me just stop that psycho, or I'ma get hit with the low blow. Cause I'm not part of this thing. Nice. We just overseas, we wanna talk, we wanna laugh, and I don't wanna ever have to leave. Man, we just wanna lead the way. We wanna fight gloves off, and we wanna conquer the day. Let me pray for you, man. Let me see if you caring. Let me see how you feeling. And all these people are savage, but they savage to me, I don't know it. I don't even know. While we strategize so we can beat our opponents, we just want some light today. We just want some light today, yeah. And we ain't never find a way. Rick. We don't ever celebrate, but we wanna. Bra, okej, hej damer och herrar. Idag står våren på ingång och jag och Anton Näslund ut och träna. Och i och med att våren är på ingång så där, så tänkte vi presentera ett nytt, eller nytt koncept kan vi säga att det är. Men det är en ny grej för oss i alla fall. Vi ska ha lite speed challenges, tänkte vi. Och introducera det på något mer passande ställe än det här går ju inte. Det här är ju ett av Stockholms mest ikoniska träningskorts. Man, I'm sorry, please forgive me for my sins now. Just please forgive me for all my screw up somehow. Is my granddaddy proud? Yeah, I kinda needed you that day, but you weren't around. You didn't come to me at all, that kinda hurts now. But that's ja, fine. Den första banan har vi startpunkten här, på det här räcket. Från det här räcket ska man ta sig upp på muren där. Okay. Sedan är tanken att man ska ta sig över det där räcket. Man tar sig dit hur man vill. Inte nödda marken här nedanför. Nej, det är ju någon som har saboterat spottet. Det är det ju, men... Just det, det är uppe. Hit då. Sen ska man ta sig till första trappsteget där. Och kraven är att man ska hänga cat i det bortre räcket där. Och inte nödda marken där i mitten. Och en fin stickad landning. Bra prestation nästan, där har vi banan. Lite regler då. Två försök var, det känns rimligt. Alltså du tar din bana, jag tar min bana. Ja, så ser vi helt enkelt. Vem? Ja, jag tror det är bäst på parkour kan man säga. Och självklart, vem vinner? Ja, den som är snabbast helt enkelt. Bra. Är utmanare redo? Why the fuck you always keeping me away from Aaliyah? But you want me to stop it now, don't you? You want me to fly away and it's always comfortable. Missade du? Nej, jag filmade bara det. Jag tänkte inte på tiden. Jag är ah. Ja, vi får prova igen då. Jag glömde ju stänga av tiden när Oka var i mål. Är du redo? 3, 2, 1, kör! Let me just stop myself, man. Let me just go and lie low. Let me just stop that psycho, or I'ma get hit with the low blow. Cause I'm not part of this thing. We just overseas, we wanna talk, we wanna laugh, and I don't wanna ever have to leave. Okej, så näsan uppe på banan försöker fuska där. Och lägga till några hundradelar på mig. Så har vi gått tillbaks och kollat repriser. Och vi beräknar väl min tid till 570. Ja, så då är det min tur att kunna försöka klå det. Det kommer nog inte bli så svårt. Med tanke på att jag är bättre på parkour. Okej, game on! Då var det din tur näsa. Är du redo? Då säger jag. Klara, färdiga, kör! Och där var min tid.
Klar. Ah, ja. Då får vi köra om. Klara, färdiga. Kör! Kind of crazy where we're like something special, something more than friends, and I can't really understand you. I told you through depression. Det här var svårare än man kunde tro. Jag tror att det fick mer än vad jag fick med. Det där var man väl inte riktigt nöjd med. Var lite feg över den första muren, men har valt ett andra försök. Ja, vi kör igen. Ja, är du redo? Den kändes bra. 5.50. Åh, det gick bra för dig med också. Ja. Det är inte svårare än att Så och sen så. Klara, färdiga, kör. I'm like a plane that flies low. I'm just in for a great time. Six packs mixed with the metaphors, but I care about you. Ah, I can't believe you said it. And I gotta go. I just gotta go see my friends. Gissa, vill du gissa? 590, nej. Jag tror att jag var ganska spot on också med trycka här, så att... 597. Vad sa du? 597. Du, nu i efterhand. Du kan din kropp alltså. Bra, fan, bra kört. Det var ändå kul. Din väg var lite coolare än min, helt klart. Men det var inte det tävling gick ut på. Nej, exakt. Du står ju fortfarande som vinnare. Men jag är bara lite coolare. Ja. Bra. Det är jag nu. Okej, fair enough. Ja, hur som helst, det vore skitkul om ni ville testa den här. Så i så fall kan ni ju slänga upp det på något socialt media med kanske en hashtag. Mm. FRS Speed, tänker jag oss. Det blir bra. Kan vi se det och jämföra med våra tider till exempel. Men ni kan ju också kommentera här nere vart ni tycker att vi ska ta den här roliga utmaningen. Och sen tänkte vi så här att... om någon av er där ute lyckas klå Oskar Kyl, så vinner ni något. Ja, då ska vi sätta en tid på det här. Det kan ju inte vara all evighet, det kan man bara nöta det här. Från och med att den här videon kommer ut, ska vi säga 2 veckor. 2 veckor? Ja, men det är bra. Då kommer folk ut och träna också. Ja. Skitbra. Ja. Är vi nöjda? Jag tror det. Ja. Då syns vi i nästa video. Bra. Got the camera, I just wanna see ya. Why the fuck you always keeping me away from Aaliyah? But you want me to stop it now, don't ya? You want me to fly away and it's always coastal.